Ja, här har vi nu Salomon S-Lab Skin. Våran lättaste skinskida som är byggd på våran tävlingsskida som Maja Dahlqvist och Jesse Diggins och alla andra raceåkare åker på i världscupen. Den är otroligt lätt kärna med en oerhört fin respons och bra kick i åkningen kan man få. Skinnen är ju då bara korta hudar nu för även i de långa längderna så att man ska få bra släpp och framföring på skidan. Den är ju nu gjord med den nya tävlingsbindningen då som är en flyttbar tävlingsbindning som är väldigt enkel. När man lyfter på den skjuter man den i olika lägen fram och bakåt, oerhört distinkt och lätt använt för alla. Sen även när man stänger den så kan man inte missa att stänga den utan man stänger båda samtidigt så den är låst. Supersäker, kan inte flytta sig och jättestabil att åka med, vilket gör att man får en fantastisk upplevelse på skidan. Hej! Marcus på Salomon här. Står här med vår nya RC10. En skida med vår nya Stringer Core-kärna. Det är en kärna som är 22% lättare än vår gamla kärna. Skidan riktar sig mot vanliga motionärer som kanske vill åka Vasaloppet eller ha en bra motionsskida där ute. Lätt att få fäste på med våran e-skin under. Det är ett belag som vi kallar för G5 som är ett av våra bästa belag. Så att en superfin skida för motionärer som vill ha en lätt och fin skida att klara av Vasaloppet med till exempel.